Hej! I den här videon ska vi göra en övning med passiv S. Med passiva satser. Titta på den här bilden. Katastrof, eller hur? Oj, oj, oj. Ett rum. Vardagsrum. Vardagsrummet är ostädat. Vardagsrummet måste städas. Eller hur? Kaos. Okej. Vardagsrummet ska städas. Måste städas. Vad är det som ska göras? Vad är det som ska göras? Vad är det som behöver göras? Var börjar vi? Okej. Titta. Här är en blomma. Blomman ligger på golvet. Här är också en blomma. Blommorna ligger på golvet. Blommorna ska ställas på soffbordet kanske. Blommorna ska ställas på soffbordet. Det ligger många saker på golvet. Många saker på golvet. Alla saker på golvet ska plockas. Alla saker på golvet ska plockas. Man ska plocka alla saker. Vi tittar på soffan här. Det ligger kuddar på soffan. Det ligger en kudde på golvet. Så kuddarna ska läggas fint på soffan. Kuddarna ska läggas fint på soffan. Ska vi titta på väggarna? Titta, det är tavlor. Tavlor. Här också 2 tavlor. Tavlorna ska hängas rätt på väggarna. Tavlorna ska hängas rätt på väggarna. Tavlorna ska hängas rätt på väggarna. Det här är en lampa. Lampan står inte bra. Den står snett. Lampan ska ställas rakt på soffbordet. Rakt. Lampan ska ställas rakt på soffbordet. Här kan vi se böcker. Böcker. Det är många böcker. Böckerna ska ställas i ordning
på bokhyllan. Böckerna ska ställas i ordning eller ställas fint på hyllan. I ordning, vi skriver i ordning. Böckerna ska ställas i ordning på hyllan. Okej. Titta på tvn. Här står tv. Tvn. Inte bra. Tvn ska lämnas för reparation. Tvn är sönder, trasig. Tvn ska lämnas för reparation. Tvn ska lämnas för reparation. Titta på den här tavlan. Den är sönder. Den här tavlan är sönder. Så den här tavlan kan inte hängas på väggen, eller hur? Den här tavlan kan inte hängas på väggen. Den här tavlan ska repareras. Den här tavlan ska repareras. Eller slängas. Eller slängas. Den här tavlan ska repareras. Eller slängas. Och titta på golvet. Golvet ska dammsugas. Golvet ska dammsugas och moppas. Moppa golvet. Tvätta golvet. Golvet ska dammsugas och moppas. Det här är ett exempel på hur man kan öva passiva satser. Öva hemma också. Behöver din lägenhet städas? Vad är det som ska göras? Gör en lista på vad är det som ska göras. Som den här, en lista. Och städa. Punkt efter punkt. Tack så mycket för att du har tittat. Glöm inte likea videon. Och vi ses i nästa video. Lycka till med svenska språket och med passiva satser. Hej då!